var på min andra profil. Ja. Men det är bara för att jag blev bak, alltså de tog mig from behind. Doggy style eller? Typ. Oh, bend over boy. No, wait, I'm not Catholic. And I'm not a priest. Ja, oh, just det är så jävla mörkt här nere med jag. I'm the Pope. Åh, oh, men gud. Och så vet du, det säger de bara the darkness doesn't seem natural. Är du redan nere där eller? Nej, jag kommer ihåg det bara. Ja, det står the darkness in the storage feels strange and unnatural. What does it mean? Här kan hända, här var den kille som dog. Ja, oh, jag kommer också bli rädd här nu. Åh nej! Jag ser zombien. Ah, han går förbi mig. Jag stängde dörren. Det glömde jag göra den här gången. Ser inte att han fortfarande bara står där nu. Nej, nu har han gått förbi vidare. Men det kvittar om du stänger dörren. Men jag stängde dörren för jag vill inte se han. Light candles and torch to reduce loss of sanity caused by darkness. Jag använder aldrig det. Jag har 35 tinderbox. Jag har 26. Jag tar 35 tinderbox. Och 36. Och full lantern. Och 3 oil. Nice. Jag har 2 oil, men du har inte plockat upp alla oil du hittar, eller? Nej. Ska vi gå ner till det andra rummet nu? För det måste vi ju. För att hitta så vi kan göra drillen så vi kan få det explosive-saken. Till equipment så måste vi gå. Alltså bara kolla machine. Fan, han fick... Vad jobbigt! Jag hade tänkt gå in och stänga dörren efter mig. Vad sa du? Vet du vad jag gjorde? Jag skulle gå in i en dörr. Och tänkte stänga den efter mig. Vet du vad jag gör? Jag stänger dörren innan jag går in. That's not good. Speciellt inte när man är skräckslagen som jag är just nu. Jag ska plocka upp lite tinderbox. Ja, du letar egentligen inte efter någonting, va? Nej. Jag tar med mig en påse mjöl. Eller en påse, men ja. Du sa en påse, men visst. Jag kastar iväg påsen. Jag ska bara kolla de här rummen. Jag kommer inte ihåg ifall det var någonting här. Jo, det ska finnas 2 saker här ju. Här nere, annars kan man ju inte få i ordning drillen liksom. Oh. Jag hittade en kista jag missade på första gången. Ja, oh. Det där behövs! Lite lev, lite olja och lite en tinderbox. Alltså jag hatar verkligen scenen när man ska springa. Ja just det, måste man ju göra. Det är verkligen det som finns, helt seriöst. Gustav. Det är att han patrullerar också, ja. Måste du påminna mig? Men jag påminner mig själv om att jag har gjort det här 5 gånger, men det är lika läskigt varje gång. Ja, men sluta du, fan. Du skulle bli skiter du med, säger vi. Yes, be cool, man. Be cool. Ja, man kan inte dö innan ändå. Vi har HP, så det är lugnt. Men vart fan är den sista delen nu då? Det ska finnas 3 delar. Så nu har jag hittat drillen. Hela fan. Drillen? Ja. Vad fan händer nu? Det blir helt svart. Ja, jag saknar en del. Vart fan hittar du den? Vart hittar du... Är de här rummen där nere? Men jag har bara hittat en här nere. Vad fan, det kraschar någonting. Men skämtar du eller? Jag tror jag också gör som så att jag sparar nu faktiskt. Fan. Jag kan skicka sparningen om du vill. Ja, det är lugnt. Slipper du köra om allting, menar jag. Ja, alltså det är ju den autosave lite då då. Lite då och då, men det låter inte så här bra. Nej, jag är precis nere i storage. Ja, jag skitsamma. Vänta där du är. Där var den! Jaha! Jag bara kombinerar drillen då. Ja.
så väntar jag. Så nu är vi första zombien här, plockat upp första drill part. Ja, snälla på min mente! Jag stod och kollade på den. Det är nog det korkaste man kan göra, sitta och kolla på en zombie. Ja. Wow. Det var att jag buggat för jävla mycket så skit. De bara, we have to crash this game. Ja, förutom att de inte ens vet att du har det, men visst. Exakt. Eftersom att du har tankat det ju. Men det är okej om jag lägger upp den här på YouTube sen då. Ja, jag bryr mig inte. Jag kommer typ bara skriva two guys play amnesia and are sick. Two awesome guys playing amnesia. Nej, vi skriver att vi schizofrener. Ja, oh, two idiots playing amnesia. Okej, det där var skumt. Jag stängde en dörr, den öppnade sig lika snabbt igen. That's cool. Hur i helvete är det där coolt? Och så ska jag skriva Swedish också. Får jag inte glömma, så att det är inga britter och sånt går in och bara, what the fuck is this? I don't understand. Ryssarna går in och bara, what the fuck, we don't drink vodka, vodka drink us. De bara, in Soviet Russia, games play you. Men jag kommer nog göra som så att jag kommer, vi kommer ju inte kunna spela igenom hela den här idag. Nej. Så vi kan ju köra här i helgen med om vi vill. Ja. Har du ett YouTube-back förresten? Va? Har du ett YouTube-back? Ja. Vad heter du då? Elitaxar. Är du inne på det någonting? Ja, inne varje dag, men jag liksom kollar aldrig typ om det är någon som skickar någonting. Mm. Vänta lite, då börjar inte jag spela in på min andra profil? Fuck it. Eller så gör man som, vad heter han, PewDiePie, bara upp, spring! Som jag gjorde typ. Har du konstruerat drillen än eller? Jag har hittat en liten kista, den du hittade som du glömde förra gången. Men har du konstruerat drillen än? Nej, jag ska plocka upp den sista parten. Jag håller på att öppna och stänger en dörr. Så. Okej, då går jag ut och börjar här då. Så, vänta, nu... Men vad fan? Det kraschar igen. Det har det inte gjort för mig än. Men det kraschar när jag kombinerar den jävla drillskiten. Kan det vara dåligt spel? Blackbox då, the game crash, read this, something is wrong. If this fails, go to supportfrictionalgame.com. Yeah. Jävla bajs. Ja, du får, you have to go alone. No, bro. Jag kan inte spela här ensam. Men jag kan säga vad du ska göra istället. Då. Nej. Men alltså, jag kan inte, det kraschar ju. Då gör vi så här. Save in exit. Vi kommer tillbaka om typ 2 minuter. Peace.